Starten i lopp ett, den går om 5 minuter. Klart. Ett. Två. Kör. De är iväg. Vi har invändigt ett koppar Märra. Utifrån kommer 4 Månskens Tindra. Galopp noterar vi för 5 Mary Vad. Galopp även 3 Henke Penke Mary Lou. 2 inledande galopper samtidigt som 4 Månskens Tindra. Det framme är i täten här ut på den första långsidan. Följde bakom av 1 koppar Märra, 2 Miss Redbone JF. Följde är de i sin tur av 6 Toppy, 7 Karma Meras. 500 meters passeringen, kilometertiden är 19,7. 4 Månskens Tindra där framme i täten. De följer på rad där bakom. Nummer 1 Koppar Märra som är i rygg på ledaren. 3 på innerspår, 2 Miss Redbone JF. Först fram i andra spår nu, nummer 7 Karma Meras. 7 Karma Meras, 1 i andra spår med där bakom nu även 6 Toppy. På väg här upp för att passera 1000 meter strax. 4 Månskens Tindra där framme i täten. Kommer till 1000 meter på en 19,7. Först i andra spår, varvet återstår 7 Karma Meras. I andra ytter 6 Toppy. I rygg på ledaren finns 1 Koppar Märra. Följt av nummer 2, Miss Redbone JF. Det nu har de här ut på den sista bortre långsidan. Liten lucka till strax anslutande 5, Mary Vad.
En kvartett en bit före de övriga där vi hittar längst fram fyra månskens Tindra. Fyra månskens Tindra är som leder. Gör det med nummer 7 Karma med Rust på utsidan. Bakom ledaren följer hela tiden ett kopparmärra. Ser ut att stå mellan tätduon här. Fyra månskens Tindra, 7 Karma med Rust. De två, en bit före nummer 1 kopparmärra. Vid upploppets början så är det 4 månskens Tindra. På utsidan finns nummer 7 Karma med Rust. 100 meter kvar för 4 månskens Tindra, 7 Karma med Rust. Följer längden bakom. Vi har sista biten in mot mål nummer 4 månskens Tindra. Jörgen Westholm inleder tävlingarna här på Dalatravet i Rättvik genom att vinna med debutanten Månskens Tindra. 3 år gammalt sto, eller 3 år ungt kanske, efter Öl Simon. Och kommer dessutom i mål på en fin tid idag. Dryg, en låg 16 tid. Grattis Jörgen. Tack så hemskt mycket. Vad har du berättat om Månskens Tindra för oss, en 3-årig tjej efter Öl Simon? Ja, hon har gjort allting rätt från dag 1. Har 2 gentlemen till ägare som tyvärr inte kunde komma. De tyckte det var för långt. Bernt Schalin och Agne Jälevik, gamla i sporten om man säger så. Så att de skulle ta från Stockholm på liven. Och synd att de inte är här. Hon är jättefin. Så pass fin så jag faktiskt bokat eget stort i Öl Simon häromdagen. Så. Det såg ni väl idag kanske. Ja, verkligen. Vad känns det liksom, vad för tankar om framtiden för den här tjejen? Nej, de är rätt bra tycker jag. Hon har gjort allting rätt hela tiden. Hon höll på att hoppa 2 gånger i loppet för hon hoppade över en skugga 450 meter från mål. För det blir skuggor utav belysningsstolparna där och det hade inte hon sett. Jag hade inga sådana på min bana hemma så att vi får träna henne på att hoppa över skuggor. Jag förstår det. Var det det som var, orosmålet idag? Ja, sen gick det väldigt fort. Jag hade inte riktigt koll på klockan men det måste ha varit strax över 13 sista varv. Och det är väl jäkligt bra, eller lite för bra. Jag tycker inte egentligen man ska köra så fort med unghästarna men... Vill man vinna måste man ju också köra. Det är ju så. Var det bra feeling under loppets gång också när du fick FaceTime Bourbon-hästen där på utsidan också? Ja, det var bra feeling. Jag har bara gått och väntat på att få anmäla. Suttit och väntat på den här anmälningsknappen och hållit igen lite. Jag tänkte att det ska bli fina banor. Det var väldigt fin bana här idag så det var bra. Härligt Jörgen. Jag ser det också. Ja, men det är bra. Då fick du in det också. Innan du sticker härifrån. Några som är här, några som sitter på liven. Många som tror att du framförallt kommer tillbaka med Phoenix Brick idag. Gör du det också? Jag tror jag vet. Tror du är fel? Jag tror jag vet att jag kommer. Du tror att du vet att du kommer? Är det bra säker chans för dig? Ja, vad bra. Du är välkommen tillbaka. Tack. Får vi se om han behärskar skuggorna. Det gjorde ju i alla fall vinnaren utav det första loppet innan det var klart. Nämligen Månskens Tindra. Och då ska vi ta segerdefilering ifrån Jörgen Westholm som vinner och gör det tillsammans med Månskens Tindra. Kommer alldeles strax upploppet.